Här får du anvisningar hur du ska göra om du ska delta i ett Zoom-möte. Du har fått en länk av läraren eller mötessammankallaren. När du klickar på länken öppnas den ungefär så här. Du kan delta via din webbläsare. Då ska du klicka på Join from your browser. Eller sen kan du gratis ladda ner och installera Zoom-appen. Då ska du klicka på Download and run Zoom. Det är viktigt att du klickar på Join audio by computer för att du ska höra vad som sägs på mötet.